kan bara ta en och passa. Hon har nosa klappa om henne du. Jajamän. Kan man bita igen också? Ja, det kan man. Ja. Det är en till sån här gubbe. Du kan få gå förbi. Bara kan vända där och så släpper du ut oss. Det går ju bara att bestämma oss. Ja, det spelar ingen roll nu att den går där hon